Torsken var länge en helt självklar fisk, både i havet och på tallriken. Men idag är bestånden i Östersjön allvarligt hotade. Ända sedan 80-talet har mängden torsk minskat kraftigt och den som finns kvar är liten och mager. Vart tog alla torskar vägen? Och vad måste göras för att rädda Östersjötorsken? Det är frågor som vi ställer under en resa runt om i Sverige. Det är frågor som kräver svar. För om vi inte gör något nu så lever torskens betydelse för våra kustsamhällen, för sportfisket och för det småskaliga yrkesfisket snart bara kvar i minne. Är framme? Jajamän, det stämmer bra. Vi ska köra igång här lite grundvattensfiske i Öresund här efter torsk. Och vi tänkte börja här på 13,4 meters djup. Fantastiskt. Men Timmy, det här är väl dina hemmavatten? Jo, men det stämmer bra. Jag jobbar på turfiskebåtarna från Landskrona. Och sen jobbar jag också som fiskeguide uppe i Nordnorge. Då verkar du ha koll på det här. Jajamän, nu kör vi. Är det mycket folk ute och fiskar här? Ja, men verkligen. Intresset har ju verkligen ökat för framförallt då torskfisket. De senaste åren så går det bara uppåt och uppåt. Och framförallt här ute på sommaren så är det ju fulla turbåtar varenda dag. Samtidigt så, oj, nu drivar du en fin fisk. Nej, den var nog inte så stor, men det var en fisk. Ja, samtidigt som då man kan se att flera hundratals småbåtar då var ute på en och samma dag. Ja. Så det är väldigt kul att det är så många som får intresset för det här sportfisket, framförallt då efter torsken. Ja. Och det är väldigt många som kommer ut med ett lyckat resultat, vilket gör det då extra kul. Ju. Och sen omsätter ju fisket bara här nere i Öresund över 500 miljoner kronor varje år. Så det tyder ju verkligen på hur stort intresset är här nere. Det är fantastiskt roligt fiske det här. Jag tycker också att det är väldigt roligt att kunna fiska på det här sättet på grunt vatten också. Ja, verkligen. Och sen det här att utrustningen som man använder är inte så speciell egentligen. Man kan ha allt från gäddfiskeutrustning till abborrefiskeutrustning liksom. Mm. Så det spelar i stort sett någon större roll vad för inkomst har. Liksom, du har alltid råd att köpa prylar till detta fisket. Det är ett väldigt folkligt fiske. Precis, så det är väldigt kul alltså. Att alla kan ta del av detta. Ja. Mm. Det är helt fantastiskt faktiskt att fisket kan vara så bra här. Inte bara efter torsk. Det finns ju så många andra arter också här. Ja, verkligen. Och till stor del så kanske det hänger ihop med trålförbudet som har varit här sedan 30-talet. Verkligen. Så vi skulle kunna ha så här bra fiske i andra havsområden i Sverige också. Nu har jag bokat möte här med någon som jag tror kan svara lite på våra frågor. Här är på Linnéuniversitetet. Stämmer bra. Vi är på Linnéuniversitetet i Kalmar och jag bokar möte med Per Larsson som är professor i marinekologi. Det kan ju bli riktigt spännande faktiskt. Han kan nog lite grann om fiskar. Absolut. Så vi går in och ser vad han har att säga. Vart tog alla torskar vägen egentligen? Ja, det är en fråga som vi ställer oss hela tiden här. Det var ju så att vi hade ett enormt bra torskfiske på 80-talet och också tidigare.
Efter 80-85 så började det gå ner och sen så blev det mindre och mindre, färre och färre torskar. Och nu är det ju så att du kan inte få en torsk i Kalmarsund eller på Östra Öland. Det är väldigt, det är ovanligt. Det kunde man ta upp mycket förr i tiden. Vad tror man att det, vad var det som hände? Vet man det? Ja, vet någonting som hände förr i tiden, det är nog svårt, men alltså att fisket har en betydelse för detta, och speciellt trålfisket ute i Östersjön, att det är en grundläggande orsak till minskningen, det är tveklöst så, enligt min mening. Sen är ju Östersjön lite speciell, så att vi har saltvatteninflödena kommer med oregelbundenhet, det är av vikt för torsken. Vi har syrefria bottnar, det är inte bra för torsken. Men samtidigt en sån här enorm nedgång som var och som gick så plötsligt över ett par inom ett årtionde, kanske inom 5 år. Det kan man nog inte förklara med annat än att det är för hårt fiske. Ett vanligt argument för att vi inte överfiskar i Östersjön är ju att vi faktiskt håller oss under fiskekvoterna som är satta. Hur är det med det egentligen? Ja, det där är en av de största missuppfattningarna som finns när det gäller fiske. Kvoter är ju satta av ett råd och ICES-rådet och sen ska, eller satta, de är rekommenderade ska jag säga, och sen tas det ju via EU då vilka kvoter man får ta upp och så vidare och hur stora fångsterna får vara. Så att du lägger ett tak på fisket och det taket passerar du inte, för det går inte att få så mycket torsk, men samtidigt fiskar du så mycket du kan under kvoterna. Så här tror jag man har liksom de kvoter som är satta är nog i överkant hela tiden i och med att beståndet har sjunkit. Hela tiden faller beståndet så här och hela tiden minskar vi kvoterna, men vi fyller aldrig taket i kvoterna. Fritt fiske under kvoterna. Vi fiskar på marginalen hela tiden. Är det för sent att rädda Östersjötorsken? Nej, jag tror aldrig det är för sent egentligen. Jag tror att nu måste man göra någonting drastiskt här, för nu har vi hållit på under många årtionden och försökt sänka kvoter eller vad det nu är för någonting. Nu är det dags att införa ett förbud för trålning för fiske i utsjön då. Och det är nog den enda chansen vi har liksom. Nu måste vi göra någonting och det enda vi kan göra är att stoppa fisket då, trålfisket på öppna Östersjön. Man ska komma ihåg att man kan aldrig ersätta torsken in i Östersjön, det östra beståndet, med torsk från Västerhavet. För de klarar alltså inte leken och att de får några yngel överhuvudtaget. Så här tror jag vi håller på att fiska ut en unik, nästan art, som vi inte kan återställa när vi väl har tagit bort. Oj, tog det stopp. Jag satt emot väldigt bra. Men Timmy, när vi körde in här så var det låg lite flaggor här utanför. Och det är väl yrkesfiskarnas nät som man markerar ut? Ja, men det stämmer bra. Yrkesfiskarna lägger ju sina garn här, precis här utanför. Mm. Och det de gör här i Öresund är att de har ett väldigt småskaligt, hållbart fiske. Mm. Till skillnad från de här stora bottentrålarna och så vidare som har runt om i världen. Mm. Men det är ju fantastiskt att man kan samsas så väl, både yrkesfiskare och sportfiskare. Ja, men absolut. Det är verkligen viktigt. Andreas, det är väl den typen av fiske som Bengt bedrev när vi var nere och hälsade på honom? Hur är situationen för torsken här ute?
Ja, jag har haft flera brytpunkter vad det gäller hur torsktillgången har varit. Man kan säga det att den första signalen var i början på 90-talet. Då såg vi en förändring och även att forskningen gav signal om att vi måste begränsa fisket. Men då var inte beståndssituationen akut, utan man kunde fortsätta att fiska om man så ändå bara begränsade. Sen hade vi en ny omgång i början på 2000-talet som ledde till att vi skulle ha en förvaltningsplan. Den i sin tur var ju ett fiasko, kan man säga. Så 2009, då såg vi den stora skillnaden, för då helt plötsligt kollapsade storlekssammansättningen i torskbeståndet. Innan dess hade vi alla storlekar på torskan, men då såg vi en markant skillnad på att torskan blev mycket, mycket mindre. Framförallt så måste vi ju se till att vi har ordentliga redskap som inte fångar de minsta torskarna. Det är där vi har haft problematiken egentligen hela tiden. Att vi har tagit på tillväxande som då bara har kasserats ute till havs. Och problemet är det att det här är liksom en nationalekonomisk förlust. Att vi fiskar små bebisar. Och håller vi på och tar död på alla de här små, då får vi inga stora torskar i längden. Du kan göra jämförelsen, den är rå men den är väldigt visa. Det är precis som du skulle gå in på förlossningsavdelningen och slå ihjäl alla bebisar hela tiden. Till slut får du inga vuxna. Finns det en framtid i det här kustnära fisket efter torsk, tror du? Ja, om man kommer till rätta med de här problemen som finns idag. Så absolut, det är inte frågan om utan när torskbeståndet kommer tillbaka. Men hur lång tid det tar och vilka insatser som görs, det beror ju på hur myndigheterna beslutar. För hela den här utvecklingen är ju egentligen en följd av att myndigheter har stått och sett detta men inte gjort någonting. Dels har vi då sälbeståndet som har kommit till, men det är inte sälens fel att torskbeståndet har minskat. Torskbeståndet hade en kraftig nedgång innan sälproblematiken kom här i södra Östersjön. Men nu förstärker den det, desto värre. Helt klart. Men är det så att man inte kommer till rätta med sälproblematiken nu framöver genom att decimera stammen på något sätt, så har vi nog ingen framtid i något fiske, vare sig det är yrkesfiske eller fritidsfiske. Det är ju min bestämda åsikt. Snyggt, Emma! Det är en liten, men ändå. Härligt! Titta vilken gullig liten rackare. Hej då! Hur många fiskar tror ni att vi har fått? Oj, jag vet inte. Ja, en till i alla fall. Ja, det precis här också. Ja, jag tror ju nog att vi har fått ett 20-tal fiskar nu. Ja. Snyggt! Vad roligt ställe, Timmy. Här fanns det ju verkligen fina fiskar. Ja, men verkligen. Fantastiskt kul. Återigen här på runt 8 meter som fisket levererar idag. Ja! Ah! Men vilken vacker torsk. Wow, härligt. Tack, Emma. Så himla härligt att kunna stå här och fiska. Det är ett magiskt roligt fiske. Och tänk att för inte så länge sedan så hade vi ett riktigt bra torskfiske även i Stockholm. Man kunde ju åka turbåt från City, från Dalarö. Men i dagens läge är det ju väldigt svårt att fånga en torsk på spö i Östersjön. Ja, det är det. Thank you.
Jag flyttade till Stockholm i slutet av 80-talet och bodde på Gålö faktiskt. Och då var det redan ganska dåligt med torsken. Men man hade ju många kompisar så där som hade upplevt den här fantastiska torskboomen i början och mitten av 80-talet. Så de hade ju mycket historier. Här i Dalarö där vi är nu, där fanns ju en turbåt som körde torskfisketurer. Och fanns även en liten sportfiskebutik här som sålde torskfiskeutrustning. Alltså det sämsta som har hänt det småskaliga kustfisket längs ostkusten, det var den här otroliga torskfiskeboomen som var i början av 80-talet. När man mäter hur mycket fisk det finns i havet så brukar man prata om lekbiomassa. Och 1970 så var torskens lekbiomassa ungefär 200 000 ton. I slutet av 70-talet, början av 80-talet så var det uppe i 700 000 ton. Och det gjorde att det byggdes upp en stor flotta och att västkusten etablerade sig i Östersjön. Och det där var, kan man säga, början till den otroligt dåliga situationen vi har idag. Man ska ju inte glömma bort att under 80-talet då var ju fisket i Östersjön i princip helt oreglerat. Det fanns någonting som hette vita zonen där det inte var några kvoter eller någonting. Och på den tiden var det ju Sovjet också som fiskade så att det var ett otroligt omfattande fiske. Och det pågick ju fram till 91-92 sådär. Sen började man ju reglera upp det och Sverige gick med i EU så småningom och sen har det ju varit hela det här med kvotsystemet. Men vi vet ju också att politikerna har ju inte riktigt lyssnat på vetenskapens rådgivning. Idag har vi visserligen kvoter som följer den vetenskapliga rådgivningen, men den vetenskapliga rådgivningen är vilar på väldigt racklig grund. Och fiskeribiologin vet inte riktigt vad som är felet. Och ett stort fel är ju att de är så himla småvuxna. Alltså jag är ju länsfiskkonsulent i Stockholm och jag är ju ganska provinciell i mitt tänkande. Så om jag finge bestämma så skulle vi dels ha en regional förvaltning på riktigt på det torskbestånd som vi har i Ålands hav. Och ha ett regionalt självbestämmande över det fisket. Sen när det gäller södra Östersjön, där bör man ju begränsa fisket. Alltså, det är ju framförallt trålfisket som också dras med enorma ekonomiska problem. Det är ju inte lönsamt. Så att jag skulle ju gärna se ett moratorium på trålfisket under en period. Och jag skulle ju gärna se en förvaltning där man tar sådana hänsyn att det kan bli fisk över både för ekosystemet självt men även för andra kategorier fiskande som exempelvis då ett fritidsfiske i Stockholms skärgård. Vad tror du Timmy? Det går ju bra det här. Ja men verkligen, och nu börjar dessutom klarna upp så nu kanske jag till och med själv ska ta fram mitt spö. Ja gör det tycker jag. Den där skulle du ju nästan kunna ta hem och laga den där goda torskrätten som Rickard Waje lagade till oss. Absolut. Det här blir en perfekt matfisk och så kanske man kan bjuda en vän också. Ja, vad kul. Nu är vi hemma i ditt kök, Rickard. Ja, välkommen. Tackar, tackar. Tack så mycket. Du är ju kock, du är sportfiskare, du fångade den första tonfisken på spö i fjol. Ja, häftigt.
Och i fjol så var du också finalist i tv-programmet Kockarnas kamp. Ja, det var nästan lika häftigt som tonfiske. Men nu ska vi angripa den här. Ja, en jättefin torsk. Den ska vi filea och laga till på bästa möjliga sätt. Där kör du på rutin nu och utan att mäta temperaturen eller så. Ja, här kör vi på känsla bara. Mm. Ja. Det jag brukar göra, om det är lite större torsk och jag ska koka den, så brukar jag rimma den innan. Ja. Och då saltar jag och lägger den i saltlag, isvatten med mycket salt i. Och låter ligga i 40 minuter så den drar ihop sig och tränger in lite salt. Ja. Och då blir den lite fastare. Men till stektorsk, ibland vill jag ha den lite sådär lös och god. Ja. Så att då behöver man inte det. Ser du nu på torsken att den var sådär färsk och så som vi hämtade från... direkt från grossisten här? Ja, inte bara ser utan jag känner ju på doften och ser på hela... ibland är det lite svårare att steka än för färsk för den är så spretig. Ja, ja. När den är helt nyfångad. Så! Varsågoda. Äntligen. Hoppas det smakar. Det tror jag absolut. Ja. En liten skvätt citron kan inte skada. Det gillar både sparrisen och fisken. Det funkar. Ni var före mig. Ja. Oj, oj. Nu frågan om man kommer ihåg det här då, kan laga till det här själv hemma sen. Ja. Det tror jag. Jag kan ju bara snabbt beskriva hur vi gjorde. Vi gjorde ett smör med chili, vitlök och ingefära och hackat ägg. En kokt sparris, men det behöver man inte ha. Du kan ha fräspinat eller du kan ha svartrot eller du kan ha vad som helst. Mm. Steker fisken, bara doppa i ströbröd och steker den i olja. Och sen hade vi den här friterade vårlöken. En frityrsnitt med olja och vatten, eller med mjöl och vatten. Nu hade jag majsen och bakpulver också. Och så steker den i lite olja. That's it. Mm. Hur svårt kan det vara? Vilken dag, Timmy. Vad bra det blev. Ja, helt underbart alltså. Helt fantastiskt att få uppleva det här. Tack så mycket. Men jag tycker att vi fortsätter ikväll faktiskt. Men vad tycker du? Dra på svadarna och köra lite riktigt grundvattenfiske. Ja, köra riktigt grund. Ja. Ja, vi testar. Vilken härlig dag vi har haft här i Öresund. Underbart. Och få avsluta så här och fiska i solnedgången. Det är inte helt fel. Det har varit en fin resa. Verkligen. Jag tycker vi har fått mycket nya kunskaper och fått väldigt många olika synvinklar på vart torsken egentligen tog vägen. Ja, och alla har ju inte varit helt överens kanske. Men det finns i alla fall en sak som alla är överens om. Och det är att om vi stoppar bottentrålningen även i Östersjön så kan vi ge torsken där en chans att återhämta sig. Det är faktiskt något som är värt att kämpa för. Mm, men nu tar vi några kast. Det gör vi.